I en statistisk undersökning så ska jag bestämma median, variationsbredd, medelvärdet och standardavvikelsen. Och Det jag gör här eftersom det här är ganska många punkter så använder jag miniräknaren och statistikfunktionen. Så jag trycker på F2 här på räknedosan. Och sen i lista 1 så sätter jag in alla de här mätpunkterna. Det gjorde jag före jag startade inspelningen. Så här så finns alla mätvärden i lista 1. Det jag sen gör det är att jag vill göra en beräkning. Så jag väljer kalk F2 här. Och tittar på sätt så att en variabel X-lista är lista 1. Jag trycker exit för att gå ut därifrån. Och så sen trycker jag på en variabel statistik. Och då får jag allt jag behöver. Och då kan jag bara skriva så här, svar här. Och så skriver jag median. Variationsbredd. Medelvärde. Standardavvikelse. Sådär. Standardavvikelsen kan jag ju börja med. Den har jag här, SX. Och den är 6,079. och Tar jag en decimal här så blir det 6,1. 6,1 och enheten här är i centimeter. Så skriver jag centimeter. Medelvärdet har jag här, 37,7. Så den här variationsbredden då måste jag gå ner och likadant för medianen. Minsta värdet är 27 Medianen är 37,5 så jag skriver 37,5 där på medianen och största värdet är 49. Så variationsbredden är då 49 minus 27. Så där. Och 49 minus 27 det blir 22. Och det ska vara centimeter där. Medelvärdet centimeter och medianen här enheten centimeter. Så där, då har jag svarat på allt i uppgiften.